Hur många staplar finns om en fjärdedel försvinner och en tredjedel större än delen? Hur många timmar tar det innan behållaren töms? Vad är förhållandet mellan x och 35 om nivån höjs med 2 enheter när solen många grader lutar sista backen? Tycker du att lästal är kluriga? Här kommer lite tips. Lästal kan ses som en slags problemlösning med matteuppgifter, som innebär att du ska läsa en text, tolka matteproblemet i den, göra om den till en uträkning och ofta även kunna förklara svaret i text. Texterna kan innehålla mycket information och vara ganska krångliga och energikrävande att ta sig igenom. Ett tips kan vara att läsa slutet av texten först. Ofta finns själva frågan där och du vet vad du ska ta reda på innan du går tillbaka och läser texten från början. Lockas inte av att hoppa över en del av texten på sidan, som vissa titlar eller inforutor. De kan ge dig en förståelse för vilken metod eller typ av tal du har att göra med. Att rita upp det som står i texten kan hjälpa till för att få syn på det som berättas och vad det är som ska räknas ut. Se till att du har koll på vanliga begrepp inom matte, som till exempel ordet volym som kan betyda olika saker, både ljudnivå och mängd. Du skulle kunna göra en ordlista med förklaringar som du kan gå tillbaka och titta i om du fastnar vid något begrepp. Begreppen kan också vara viktiga nyckelord att hålla utkik efter när du gör lästal, eftersom de kan ge information om vad det är du ska räkna ut. Kanske hjälper det dig att stryka under dem. Mycket av din energi kan gå åt till att tolka texten och förstå vad det är du behöver räkna ut. Så när du kommer fram till uträkningen kanske du inte har så mycket ork kvar. Då är det bra om du känner dig så säker som möjligt på själva matten, som hur du använder olika räknemetoder. Genom att öva och titta på videoklipp med lästal kan du bekanta dig med problemlösning, matematiska begrepp och metoder. Och du kan öva upp din förmåga att sortera information från en text och välja ut rätt metoder. Om du har behov att få texten uppläst kan du kanske ta hjälp av en dator eller be en person läsa den för dig. Du kan också prata med din lärare om vilka lösningar som finns för dig i skolan, med att få text uppläst eller kunna förklara dina svar om du har svårt att formulera dem i text. Alltså, det kan underlätta att läsa slutet av texten först. Ofta finns själva frågan där. Att rita upp det som står i texten kan hjälpa till att göra informationen mer konkret och lättare att tolka. Gör en ordlista för att hålla koll på begrepp som också kan vara viktiga nyckelord att titta efter i texten. Spara energi genom att känna dig så säker som möjligt på själva matten, som hur du använder olika räknemetoder. Du kan till exempel titta på videoklipp. Lycka till!